Ja, han är ju en man med många demoner. Och det börjar väl brinna på golvet under honom. Så då, dels flyr han ju tillbaka i drömmar om... Sen jobbar han mycket med förträngning. Och ibland lite barnslig naivism. Och tror han är väldigt lik mig när jag tänker. Ja, jag älskar Willy. Han är mitt allt. Han är det viktigaste för mig i hela världen. Och jag tycker också att han är den snyggaste mannen Nej, i hela världen. Jo, det tycker jag. Absolut. Och din far, han kom in här till mig och han gav armen om mina... Jag är ledsen, Willy, men jag har folk som väntar. Lugna dig ett tag. Vi är strax tillbaks. Alltså, jag skulle kunna beskriva det som patriarkatets svanesång. Samtidigt så är det så jävla bra att se hur det var. Det är inte så länge sedan. För det finns så mycket som leder in i vår tid och vad vi fortfarande inte har lyckats med. Det är en fantastisk pjäs, den är otroligt välskriven. Det är jätteroligt att spela det här. Och jag känner, med Linda som karaktär, jag känner igen mig själv och jag känner naturligtvis igen min mor. Mm. Är väldigt mycket i det, men jag känner också igen mig själv.